Imorgon är det ju Hillclimb, hemavan. Här kan man se programmet då. 10.30 då är det entré. Då öppnar man eventområdet och så 12.00 det första stan. Du har dragit många repor i den här backen. Det blir väl några stycken. Björne, han håller på med Amandas skoter och hon brukar vinna, eller hur Björne? Ja, det var väl i fjol det lyckades i alla fall. Då var hon först. Då var hon först. Tävling imorgon, race time. Jajamän. Ja. Det är det. Och ditt namn är? Mattias Lundgren. Jaha, du kör någon skoter förstår jag. Jag kör en svart som står jämn där bak. Okej. Och så har jag två till. Två till? Du har tre maskiner. Naturligtvis. Ja, just ja. Ja, men du siktar på vinst. Ja, jag hoppas det. Ja. Och du har någon maskin att förstå? Jajamän, den där. Den är nummer 66. Jajamän. Ditt namn? Andreas Soverstam. Andreas. Då ska vi hålla koll på de här imorgon. Ja, Bengt Lundgren. Ja, trevligt. Vart är jag ifrån då? Nilsliden? Boliden. Jajamän. Ja, kul. Jag har kört en bil. Ja, men du. Jag säger lycka till och så hoppas jag ser er imorgon i backen. Jajamän. Några grabbar från Norsjö som håller på att byta matta. Jajamän. Hur många matten har ju vi? Testa för fullt, förstår jag, eller? Ja, det var bara två. Ja, men lycka till imorgon, grabbar! Ja, tack så mycket. Här träffar jag en som jobbar åt ambulansen i Lycksele. Jajamän. Vad du hette? Sato. Ja. Så kom ni upp hit i helgen och hjälpte till med backtävlingen. Ja, precis. Jag jobbar med ambulans 104 den här helgen. Okej. Okay. Så det är tillsammans med Staffan. Där har vi kollegan. Nu är en liten kille som ska köra skoter idag. Han är från Skellefteå Hållet. Och här har vi morfar. Tjena. Ja, är det nervöst att ha barnbarnen nu på startlinjen? Ja, men det blir lite nervöst. Jaha. Jag får hoppas att han är mer cool. Ja, men du. Jag sitter på ålderdomshemmet, då är det väl de här som kör. Backtävling. Ja, du vet. När jag var lillpojk då var det jättekul att se på skotertävling. För då kört Mikael Yngvesson då från Storuman. Jag tror han hade en Puma eller vad skot. Här är ju Tärnaåkare. Ja, hur är det för pappa? Känner han sig nervös? Nej, han är mest kall om fingrar. Han frys. Och den där pappan, är han nervös? Ja, absolut. Ja, vad kul. Det gick första heatet då i den här dagen då. 200 kubiks. Ja, första heatet. Oj! Kul! Du är en mästerkock. Ja! Ja, det blir hamburgare idag. Det blir hamburgare idag. Ja. Absolut. Det blir ändå lite värme i köket eller är det iskallt? Eller? Det är ju faktiskt. Ja, det blir värme i köket. Ja, men du hoppas. Det kan hetta till det bara. Jag kan hetta till, ja precis. Ja, det är första hit då. De här skotrarna hör jag på ljud. Det är lite äldre maskin. Polaris då, hon kör för Team Yngvesson, Amanda Jonsson. Jajamän, tjena. Hur går det bra idag? Jo, men det går fint. Ja. Tänkte du ta hem hela... Tanken är väl det. Jag är ingen analytiker, men jag har koll på starten. Så här jag ner armen. Ska se. Muskelmin. 1, 2, 3. 2,5, då går starten. Han gör så varje gång. 2,5 sekunder, då ska jag nypa. Jag ska bara räkna. Eller vill du ha ett kokt ägg? Ja, ett kokt ägg vet du, det är grejer. Så här ser jag ut i det här teamet. De har ju eld och bullens korv. Och de här är arrangörer förstår jag, är med och jobbar. Går det bra idag? Flyter på som ni vill? Ja, vad kul. Är du starter eller är det du som är starter? Ja. Du är starter. Jag har sån hjärta.
Ja, men du som var knappen, då har jag filmat det. Jag har räknat ut hur jag skulle göra om jag hade du som starter. Jag har... Egentligen ska jag inte avslöja mig. Nej, men, jag... Nej, men jag vet hur jag ska göra mot dig. Jag har studerat muskelminne, vet du. En chaufför här, Tor Inge. Ja, det är så. Ja. Du har kört på två maskiner. I år ska jag köra med två maskiner. Ja. Och Yamaha båda två. Nej, jag undrar Skido. Skido? Ja. Vilken tyckte är bäst då? Det står väl här. Skido. Ja, det är alltid så, ja, precis. Ja, det här var ju då Tor Inges skoter från Fauske, då, en Skido. Turbomatad. Men här har vi ju Eriks skoter då, som man ska köra med idag. Matrix, en RMK då. Han kör ju mot turbokillar, så vi får se hur det går. Hoppas det går bra. Och så kör han ju den här då. Yngvesson och Rogers maskin. Den här som är på 1000 kubik då. Ja, han har varit med mycket. Jag vart ju lite besviken nu. Den där maskinen. Hur har det gått för han idag? Har det gått bra eller? Nej, det var en vakuumslange på basegate. Okej. Okay. Så motordäckslet hade gnagd han av, så han var knäckt av. Ja, det var därför han inte fick någon fart. Ja. Okej. Okay. Har han fått till det då? Ja, nu har de fått fixa den, så nu ska han köra igen. Ja, ja. Så hoppas det funkar nu. Ja, vi får hoppas det då. Jag var synd. Ja, det var synd inte det funkar. Nej, jag var synd. Ja, vi får se om det funkar nu. Ja, det får vi hoppas. Är du då från Fauske eller? Nej, jag är från Bodø. Bodø, ja, okej. Okay. Just ja. Den här mannen, vart är han ifrån då? Ja. Han är från Fauske. Han är från Fauske, just. Ja, men då får han till skoter nu. Då blir det vinst för Norge. Ja, han är ju 485 hästar. 485 hästar? Idag. Jag har ju vår kover, han går ju inte skoter. Nej, lägg av. Nej, det är sant. Han får för lite soppa så han spikar och jag har ingen grejer att programmera med mig. Jaha, det är värt så här. Ja, det blir gravhjul. Ja. Ja, men du, det är bra det. Ja. Nej, men. Hur går det för du då? Ja, det går bra. Jaha. 3 och 2. Ja, så du kör vidare. Här blir några finaler nu då. Jag tror det. Vad kul. Ja, bra kämpa. Här har vi team Nisliden då, och så har vi chaufför på den maskin som heter Ola. Ja, oh, stämmer. Andersson. Yes. Just ja. Och hur har du hamnat på en skoter här hemma av? Ja, det började ju egentligen med i fjol. Jaha. Så jag fixade en skoter åt och då kör jag. Och det gjorde de. Okej, så det var så det kom till. Oh. Vad här är det? Har gått bra idag? Det har väl gått över förväntan, jag lever ju. Vad is. Ja, men går det bra? Nej, inte i fråga. Ja, men jag tycker det ser ut att gå bra. Jag tror du har fått till grejen. Ja, det har varit samma som i fjol. Ja. Får vi se vad fan det blir. Och det här är din första tävling? Ja. Jag tycker det verkar gå ganska bra, det är va? Ja, det är bättre än vad jag trodde att det skulle gå. Nu ska vi se Amanda som jag var och kollade på igår. Som, hur det går för. Går det bra idag? Går det bra? Härligt! Jag förstår, jag är från Norge. Jag är från Mo i Rana. Mo i Rana, okej, okay, perfekt. Det är en ny klass för i år det här då. Med turbomaskiner som är standard då. Med turbo, nu får vi se. De är nog åker. Nu är det Erik. Mikaelsson, han har ju ingen turbo nu. Han kör ju som en Matrix, Polaris Matrix. Först starten han gör idag då, Erik. Ska vi se om han hänger vid turbomaskinen. Men nej. Han är duktig att köra, Erik. Så är ju. Han tycker för platt banan, nu ska vi se. Jag tror det är han som kom längst ut här. Ja, ja, Erik. Det är bra. Men nu jävla kom den där turbon. Ja. Lite tungt på slutet att hänga med, men jag undrar om den här Ola Andersson är med dig hit. Han ska ju bli bilfraktad, men jag vet ju inte. Vem är var?
nummer 53 då, norske killen jag träffade igår, och han bytte ju matta. Jajamän. Har det gått bra idag? Ja, två hitsegrar. Nu ska vi prova på en B-final och blir runner upp till A-final, tänkte jag. Ja, perfekt. Var det matta är satt i, eller var det variator eller? Ja, jag vet inte. Mattan gör kanske lite grann. Ja, ja, men lycka till. Jag ser du har knytt ihop den. Du har vur och träa också. Var och körde du på hemma alltså, det är tisdag. Så. Ja. Det blev väl lite trädkran. Ja, då knyter man bara ihop den. Jag lider med de här killarna. Jag har tjorvat hela dagen, Yamaha. Man har aldrig fått den att gå där. Ja. Jag önskar den får igång. Ja. Nu har jag ju hittat nummer 70 här, Henrik. Jag vet inte efternamn. Jag tror du är snabbast idag. Du ser väldigt vass ut i backen. Ja, det går bra. Känns det bra då? Ja, det gör. Inga problem, maskin går. Inte hittills i alla fall. Nej. Så nu är det ju finalen kvar. Ja. Kul. Kör du mycket tävlingar och håll på eller? Ja, men det blir det. Försöker köra de backtävlingar som är och lite dry race. Ja. Från Luleå, Piteå. Ja, Boden. Boden, okej. Okay. Är ju någon cross-tävling där i helgen, vet jag faktiskt. Ja, jag vet. Man missade ju den tyvärr, men ja. Det var det bara hit. Ja, vi har en kille från Tärna som heter Salström som är där och kör som jag först. Ja. Ja, men du, lycka till! Ja, tack, tack. Vad bänkar han? Har du på afton i bänk? Nästan 500. Runt 500. Ja, nej, grymt. Kör hårt! Nu rullar Erik upp Artiken som Roger håller på att bygga. Nu ska vi se. Ja, jag pratar med Roger och om den där maskin. Toppfarten är ju inte så hög, men ett jävla vrid i han. Men är lite för hårt i backen. Han vill ha mer mod och sånt, för då ger han på, men på 200 meter är han närmare 150 km här ändå. Men det gör han även nu uppför, tror jag. Vi ska se nu. Oj! Ja, men det där var en turbomaskin att komma. Jag vet inte. Det blir spännande. Se om de har några laddig grejer. Ja, det är skönt ljud, det må jag säga. Hörja. Ja, men nu blev ett sånt där uppehåll som det kan bli i motorsport ibland. Det blir, de kollar målkamera målgången. Men jag hoppas solen ska komma fram. Vi har ju ett flygfält i Hemavan. Det är helt otroligt bara det. Man kan åka direkt till Stockholm. Men nu är det ju turbo och ladd. Jag vet ju Torsten Flink, han skulle vara med i Melodifestivalen en gång. Och då har jag sett någon intervju om han var laddad. Då säger han så här, ladd. Ladd, man kan inte ladda på en vecka innan. Det begriper ju vem som helst. Hur skulle det se ut? Så ladd, det har väl lite olika innebörder, förstår jag. Ja, då ska vi se om de här turborna har något ladd. Dags för finaler. Det är tre finaler i varje klass, och så kan man gå vidare. Så vi får se hur det går. Äntligen har fanklubben kommit åt dig, Erik. Jävlar vad kul! Det är... Här har vi ju en RMK, nummer 69. Den här killen, han tror jag heter Isak. Jag tror du har tagit, visst har du tagit båda hiten?
Ja. Det är bra. Jaha. Känns det som du tänkt ta hem hela? Jag ska väl prova i alla fall. Ja, men tjena, här har vi Joakim Rönholm. Jajamän. Hej, vad är det du gör riktigt här uppe? Jag sitter och är måldomare och kontrollerar om det blir några dispyter eller någonting kring målgången. Okej. Okay. Så har jag koll på, vi filmar med höghastighetskabel med många bilder per sekund. Jaha, så du har kamera då här uppe också? Jajamän, då kan jag ta ruta för att se, ja, men vem som är först. Det är väldigt tajt med skotern. Ja. Sen har vi, jag sköter målkameran. Just. Sen två stycken har vi rute som kollar placeringar. Sen är det tre stycken till som kollar placeringar. Du vet, det går så fruktansvärt fort här så att, och så har de kanske lite dåliga siffror på huvudet. Ja, ja. Du vet, det är svårt att se. Så det är bra att man är många som, för att inte, ja, men för att tävlingen ska bli så bra som möjligt. Ja. Hej, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni är 7 stycken här då. Ja. Nej, bra. Ja, det är roligt. Härligt jobbat. Ja, vilken dag det blir. Det blir fin väder då. Ja, men då. Turbo, han har ju bara 900. Sen åker han mot turbomaskiner, vi får se. Kille som vann. Det var Robin som vann. Perfekt, det var han. Perfekt. Nu får vi se här om Amanda håller vad hon lovar. Jag var och pratade med honom lite på hon. Får vi se. Och bra konkurrens då. Nästa hit. Ny grupp. Amanda, vart for hon då? Final, standard 900. Ska vi se. Då ska vi säga Erik när man tar hem på Rogers maskin. Oh. Jävla! Ja, snyggt Erik. Snyggt, snyggt. Tim Yngvesson. Hemavan bygg. Roger Jonsson. Grattis. Final för de stora grabbarna. Turbolab. Classic 800, 1, 2, 3. Ballen standard 860. Amanda Jonsson, 2.
Hon sa ju det. Och så körde vi en... Ja, typ samma pall. Fast en annan klass där. Men när Jonsson tog etta. Här har vi Erik Mikalsson, han jag var och pratade med. Han har väl vunnit flera gånger. Modifierad heter klassen. Roger Jonsson har ju fixat det här. Grattis Erik. Här har vi norskarna från Fauske. Tor Inge till vänster, han surrar med. Tommy Öjen vann här. Moirana. Det är en turboklass. Mycket att åka med grabbar. Så han då Isaks pappa, han var tävlingsledare idag för Ola. Det var ju kul. Han gav dra ner till Lycksele. Han hade en tid att se pojken på. Ja, han är då här än. Det var kul. Så linade vi upp grabbarna i Unlimited. Heter med gruppen. På en andra plats, nummer 12, Tor Inge Paulsen. Tvåan, Tor Inge Paulsen igen. Det var något på. Det är fin skid om jag tittar. Han blir tvåa. Ska vi se om inte... Och på första plats, nummer 20, Henrik Bergvall. Henrik Bergvall, det var nästan... Jag kunde tänka mig det. 500 hästar i skidorna alltså. Boden kille. Henrik Bergvall, han tog det där. Det gick ju bra, Erik. Jag tycker det var roligt. Jag hoppas inte ge slut, du och Roger. Ge håll på. Vi har tänkt slut på. Ja, men... Ja, men du släckas av och tar ju en bira ikväll och så då... Då blir förlorad nu. Ja, det är bra. Grattis, grabbar. Ja, men grattis, Amanda. Tack så mycket. Du tog hem två första platser. Jajamän. Nej, jag är inte förvånad. Vi ska... Ja, du, grattis. Och ha en trevlig kväll. Det var någon som fyllt 40, hörte jag. Jajamän. Bra. Ja, tack. Du, jag förstår nästan. Men du var etta i en. Etta i en och trea i den. Just ja. Du är nöjd med dagen eller jag ska vara etta i båda? Nej, jag är mycket nöjd. Men du är sist hit. Det hände nog i starten jo. Eller? Ja. Jo, det gjorde det. Du bombade. Jag vart nästa och tänkte här gå. Jag fick gasa lite mera på slutet istället. Ja, ja. Det var snyggt. Grattis! Ja, tack. Blir det vinst för Moirana? Fy fan, grattis! Äntligen! Ja, men det är det värd.